Vilket land ska man aldrig resa till? Jo, Ryssland. Ryssland är ett ruttet land. I Ryssland dopar man alla sina spelarna. Och maten. Ryssland är ett ruttet land. Ryssarna är så dopade och fulla. Ryssar är så korkade. Estland, Lettland och Litauen behöver vi inte snacka om. Ryssland är världens sämsta land. Ryssland är ett ruttet land. Ryssarna kan inte vinna någon sport, för de är så korkade. Ryssland är ett ruttet land. Res inte till Ryssland, res inte till Ryssland. Ryssland är bara skit. Cigaretter, SO, ut i Ryssland. Ryssland. Ryssland är ett ruttet land. Ryssland, Ryssland är så jävla ruttet. I Ryssland, i Ryssland. Ryssland, Ryssland är så jävla ruttet land. Släng sin hatt för de här jävla ryssarna. Må hatt ramla av. Ryssland, Ryssland är ett ruttet land. Moskva, Moskva kan brinna upp. För de kan inte göra någonting. Ryssland, Ryssland. Ryssland, Ryssland är ett jävla ruttet land.